gör vi så här. Oj. Så gör vi så. Vattenskada. Tror inte det. Det är helt tomt i skolan. Oj. Va? Men hur var det utse då? Vi ser om som behagar komma. Emily, när jobbar du här? Jag såg inte dig när jag provade här, därför jag bara började det här. Jag var här i Make Express och var lite i SS med Kristina. بس انه خليكين ساعة ونص. Ja, här. Sandwich. Eller vad vill ni ha? Vill alla ha sandwich eller vill ni ha något annat? Vadå? Sandwich, nugget eller daim? Jag tar sandwich. Spelar ingen roll för mig. Sandwich eller daim. Kul kött och sandwich. För jag har varit sugen på dem på jättelänge. Oj! Jag var bort från ditt hand. Mm? Det finns lite karamell. Den blir. Så. Aj, okej. Just wait 1 second. Okej, sitta. Ja? Det ska nog bli hålla. Ja, vi kan hålla den. Så bara. Du har ingen mat, lita inte den. Oj. Innan tabbade den. Vad ska jag göra med möten? Jag tror att vi har mat. För Mariam gjorde så här till dem. Så nu tror de att vi har mat. Nej, de kommer inte gå härifrån då. Alltså kolla så gulliga. Söt inte. De väntar. Nej, det här är inte till en som ni vet. Kan ge dem glass och Kan man ge dem Bye en bye, glass? little quack quack. Nej, man kan inte. Ah, det gillar jag. Kallas de... Hej då. De litar på oss. Those humans. They want the sandwich glass. That's so stinky. Kuligt. Alltså gå här. Vad är det som gjorde till dem? Varsågod. ما عندي أسين سدوتاشن نخچين وتعملوا سمارم an afnan. This is a match. A match. Nej, match. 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 Hör? Rönt. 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 Mhm. Hör? Boots. What? Gräs. Boots. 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 Yes. Boots. Boots. Törvig. Vadå? Törvig. Örvik. Törvig. Dörvik. Törvig. Törbäck. Nej, inte Törvig. Törvig. Ett örvik.
Tää on Harry Potter-musa ja Školijuču. Tää on knižkičur, eli multikčur sankičlo višu. Tässä on Harry Potter-čur sankičelo. Tää on taalkeč vēl jožurdu. Vai hitz tää polski tykenči den, tää smerdzums etse. Vad är det? Такой за классан играш лоштун, что школа чекал что дальки за урок моя самосу, что. Vi får köra välja och vart så här då. Säg. Can I look at your bag? Yes. Men varför ska ni ha det klockan 12? Ni kan ha det nu. Ska ha med en... Säg se urokshashu. Highlighters tania shuki hosulit. Sdagdahaldia. Ta iodzuki shortum što sabi škola čakali. Hui ventahan ei shitlo maju. Dakle škol matšakalšu, škol islo iuna čakalšu. Tak ei is Maja уже оценшумш илин халуан тундар. Ei is Maja халимус мачи илин халиешу. DuckTales, woo!